33.08, vilket värde är på talet A om, vi ska titta på A först där, A multiplicerar med E upphöjt till 2x är primitiv funktion, alltså den här är f, stort f av x, primitiv funktion av funktionen E upphöjt till 2x. Så om jag skulle ta primitiv funktion av den här, så har jag f av x är lika med e upphöjt till 2x dividerat med 2. Det vill säga min a där motsvarar, om jag har en där och jag har två där, det motsvarar en halv. En halv, eller 0,5. Okej, ska vi titta på b. E upphöjt till 2x, alltså stort f igen, är en primitiv funktion av till a e upphöjt till 2x. Så om jag deriverar den här, alltså f prim x stort f, så får jag 2 e upphöjt till 2x. Så min a där, min a, den här är lika, den här. Ja, kanske jag ska se. F av x är lika med f prim x. Så det vill säga min a där, a måste vara lika med 2. Och här är det en halv.